på en vanlig nyckel. Den är 24. Ja. Den är stor. Ja. Va? Ja. Mjäll och limp. Det är en vanlig jävla trakt. Ja, men slapa pumparna kan kolla den. Ja. Ja, oh, här sörlar det. Soppa i fotarna. Ja, men det är ju... Ja, det har ju glasen. Ja. Är du beredd att se remmar nu eller filmar? Ja, då, jag tittar på dem och... Jag står i skottlinjen. Ja, det sa vi. Ingen fara, men han är så jävla slaken här hit. Han fladdrar ju som ett jävla... Helt jävla otroligt att han gick så här. Oljor, kompressorn här. Är vi med igen eller? Jo. Droppar du här igen?